Gängkriminaliteten och våldskulturen i Norge har ingenting med invandringen att göra, är det många som påstår. Men i denna videon så ska jag klargöra för hur den faktiskt hänger ihop med invandring. Jag ska illustrera det med hjälp av en whiteboard och då ska jag förklara hierarkin, maktsystemet och strukturen i gängkriminaliteten som håller på att förstöra vårt land. På den här whiteboarden så kan man säga att längst ner i det lägsta skiktet så har vi utförarna, som polisen kallar det för. De utför ledarnas projekt. Vi skulle kunna kalla dem för fotsoldater därför att det är de vi ser när vi är på stan eller på kvällen när vi är ute och går. Och det anmärkningsvärda är att det är småpojkar. De är allt ifrån 10 till 15 år, ibland lägre. 8-9-åringar har till och med värvats. Det är de som står på stan och säljer knark. De utför härverk. Och de till och med mördar. De skjuter folk och de hugger ner folk med kniv. Och de gör det därför att ledelseskiktet säger att de kan inte bli straffade. De kommer undan med det. Det är de, och som sagt, det är de vi ser på stan. Och då är det många som säger, ja, men det är ju norska killar. Ja, du ser ett gäng småpojkar. Flertalet av dem har invandrarbakgrund. Men det är en och annan norsk kille med också. Stämmer det? Men ovanför sig har de ett gäng ledare. Det är också utförare som polisen kallar det för. Vi skulle kunna kalla dem för platschefer därför att de styr över småpojkarna. Det är de som säger vart de ska sälja knarken, vem som ska köpa. Det är de som säger vilken byggnad de ska kasta en handgranat i, vilken bil de ska bränna upp, etc. etc. Det är även de som distribuerar, hämtar drogerna därifrån de kommer, paketerar om dem i småpåsar och ger till småpojkarna som springer omkring med Gucci-väskor och säljer. De här har nästan alltid invandrarbakgrund eller är invandrare. Jag ska ta statistik på det sen. Men de här utförarna, platscheferna, har också en ledelse ovanför sig. Vi kan ta Foxtrot-gängen som exempel. Kurdiska Reven, han sitter här. Han är ledare. Och han har invandrarbakgrund. Oftast har de det. Och de sitter nästan alltid i utlandet och styr och planerar den här verksamheten. Det är därför polisen inte kommer åt dem. De här samarbetar med ett gäng till. Polisen kallar dem för möjliggörare och specialister. Och det här är intressant. För här har vi politiker. Vi kan ha en ordförande i en kommun. Det kan vara polischefer. Det kan vara poliser i fängelser. Det är jurister som försvarar de här. Det är jurister som får reda på när ska det ske en razzia? Och som varskor dem. Det är även revisorer som sköter räkenskaperna, som ser till att siffrorna i räkenskaperna ser okej ut så att ingen börjar misstänka penningtvätt. I Sverige är det så att de här tillsammans redan, de styr fängelserna, de styr SIS-hemmen. Alltså de här anstalterna där 10-åringarna hamnar när de har skjutit någon. Då ser de här till att 10-åring har det kanon. De styr till och med vårdcentraler i Sverige. De har infiltrerat sig i alla kategorier i samhället. De styr till och med rättsväsenden. De ser till att domare och advokater blir mutade.
och att domar blir fel. Förstår du nu hur avancerat och invecklat det här är? Det här som vi ser på gatan, det är bara toppen av isberget. Statistik visar att 77% av de kriminella gärningsmännen som begår upprepade kriminella handlingar i Oslo är invandrare. Och om du då isolerar siffrorna från de här 77%, så visar det sig att 86% av dem kommer från muslimska länder. Jag ska återkomma till det sen. Men det har med invandringen att göra. Därför att till exempel om vi tar ledarna som en gång i tiden har sökt asyl i Sverige eller Norge, har kommit, släppts in i landet trots att de har ett kriminellt bakgrund och är dömda. Om man då hade sagt nej, ni får inte komma. Ni får inte komma hit. Då hade de inte kunnat inta den platsen för att påverka de andra i Sverige eller Norge. Det är samma här. De här utförarna som är i det översta skiktet, som styr över småpojkarna vi ser. Om vi tar fast dem och skickar hem dem, eftersom de är kriminella, så kommer de här automatiskt sett inte ha tillgång till en massa droger och vapen och inte få en massa order. Förstår du sammanhanget nu? Så i grund och botten är det här ett strukturellt problem. Vi har många olika aktörer som vi måste gå till rätta med. Vi måste vara ärliga och inse att det här är ett problem som har med invandring att göra. Det är ett problem som visar att vi kan inte släppa in vem som helst i vårt land. Olaglig invandring är aldrig bra. Kontrollerad invandring, där man ser vad är det för slags människa som kommer över gränsen, är mycket bättre. Jag skulle återkomma till det här med islam och gängkriminalitet. Därför att nu har det visat sig, Säkerhetspolisen i Sverige har nu i år, i maj 2024, upptäckt ett enormt samband mellan gängkriminalitet och moskéer. Gängkriminella värvas mycket oftare till att bli extremister än annars. Här ser du olika länkar på det så att du kan kolla upp det. Det här är ett stort problem och vi kommer aldrig kunna lösa det om vi inte är ärliga och inser orsakerna till det. Vi måste börja stoppa på olika nivåer för att få kontroll på vårt land. Jag hoppas ni förstår problemet.